om vi inte var en del av Europa och om inte vi hade haft öppna gränser, då hade faktiskt den här fabriken inte kunnat existera. Varberg är ju vår centrum för vår cykelverksamhet i Sverige. Och Varberg är också centrum och en viktig del i Cycle Europe. Av flera olika anledningar så har vi då tagit utmaningen att få till en av de effektivaste fabrikerna i Europa. Jag är väldigt stolt över det. Produktionen här har ett problem. Det är att de inte hinner med. Och det tycker jag är ett positivt problem och det är helt okej. Okay. Om vi i Varberg hade haft tillverkning endast för den svenska marknaden, det hade varit väldigt, väldigt begränsat. Du får en större marknad och du får ett större perspektiv på dels utmana dig själv att utveckla och öka din försäljning. Men vad du också får, det är egentligen en sporre av att lära dig av andra länder. Men man måste också respektera att det är väldigt skillnad på olika kulturer. Ja, vad skönt. Nu är det dags att börja jobba igen. Perfekt.